det är säkert det europeiska socialfonden får bidrag ifrån. Ja, hjälp. Var de nere eller var de? De var i dining. Eller kitchen. De är uppe i det här lilla kontoret bredvid dödsträppan. Vadå? Jättelångt uppe? Nej, men kitchen är gissa. Jag vill säga dödsstegen. Ja, precis. Kitchen. Där sitter en kamera. Tack. De lär ju veta att vi kommer här nu, så det är ett bra idé att stå kvar. Japp. Oj, oj, oj. Akta den också. Nej, fan! Vart? Skojar du? Kaveira i garaget? Kaveira, ja. Bra noise. Hur... Fick du Kaveira? Ja, jag fick Kaveira. Jag stod och siktade där och sen bara blev jag nedskjuten. Ja, sitter i trappen. Tog bandit, eller vem det var. Jag blev spottad. Nej, jag har jägen. Ja, det var konstigt. Du, se upp för den trappen här om du springer upp där, för han... Jag vet inte, jag sitter där. Jag tror jag har en sitter uppe på sud. Nej, jag hade ingen där. Jag kör istället, jag springer ut och försöker ta yttervägen. Vad sa du? En sitter uppe på kylskåpet inne i kitchen. Uppe på kylskåpet alltså, inne i kitchen? Ja, bakom... Vänta, jag har något. Det är till höger från fönstret inne. Kan inte spotta, det är Valkyrie. Jo, nu har jag spottat. Sitter Cat kan fälla här. Så vi har minst... Sitter fortfarande kvar där uppe. Åh, nu. Nej. Fan, jag kan inte spotta henne. Alltså, spränger ni luckan ovanför så... Oj, jösses. Ja, den sista sitter på kylskåpet inne hos Island. Ja, han är Island då. Till vänster om fönstret. Noiser. Okay. Tror du han? Noiser får du in. Ja, en ace. Var det en ace? Noisan. Ja, en ace. Nice. Sparade. Snyggt. Ska jag stå här? Jenner, vakta flanken. Ja, jag kollar där med Dana här inne. Men han är död han. Du tog han nu eller? Ja, men det kan ju vara flera där inne. Ja, jag ser. Hej, är någon av er döda? Djungel, du död? Jag skulle skjuta upp dörren. Ja, direkt till höger bakom soffan står. Ja. Fan, nej jävlar. Oj, ja. Ja, tack för den. Snyggt! Fick skjutvarnkus där. Ja. Har du koll på vad de är ungefär? Ja, jag tog capcan här ute. Bra, tack till. Sitter ju en bakom en jävla sköld här. Skit. Ja, han sitter i badkarten. Jag tog han. Nu ligger jag bakom skölden. Ja, jag är i badkaret så skjut inte dit nu. Jaha, okej. Skjut i badkaret. Wiss, de har koll på att du är här nu så... Mm. Snyggt, Dagen. Oh, så roligt det där var. Han trodde ju han hade sin polare här. Offmagget. Ni kan gå garage. Ah, vad fan! Jag är inne i church. Det var ju en i bar. Oops. Som kom uppifrån.
då sprang han ner då. Han var uppe förut. Jaha. Det har vi pratat om. Jag sänkte han. Han är nere. Han är nere. Wolf springer upp och tar han. Har vi thermite? Nej, vi hade ingen thermite när precis var de med. Jag tror inte. Det är kattkan. Ja, det är kattkans. Borta. Det ligger en inne i tunneln, var det inte? Nej, vi har en skadad här. Den markerade. Var? Ja, han är död. Ja, han har den. Jag tror det ligger en i tunneln, hörni. Ja, tunneln. Ja. Bra. Ja, så ja. Störigt. Inte Sledge kunde göra någonting här, Edith. Du var med i Sledge. Var är han? Ja, de är i köket. Två stycken i köket. Slänger du in en granat där nu så dör de. Så. Där ja. Ja, det är en till där inne. Valkyrie är där inne. Jag ser från Sledge perspektiv här. Han ligger här nere ofta. Han kollar in i köket nu. Jag vet inte vad fan det händer så. Last operator standing. Under dig. Där ja, snyggt. Nu kommer de fler här. Snyggt, snyggt. Ja. Det spelar ingen roll, kör var som helst. Kör, jo då, visst, absolut. Absolut. Knock, knock. Behöver ni mig där borta, eller? Nej, det är lugnt. Men Louise behöver... Jag tar ja. Ja, se till om ni behöver mig. Ska öppna med någon, så? Nej, det är någon där. Jag tog han. Vara. Vänta, jag kan dra henne. Jag kan dra henne. Mm, gör det. Jag hoppar igenom hålet. Mm. Okej, vänta, vänta. Hon är... De, var med här nu. Här kommer de vara. De är... Han räddar henne nu. Ja. Jag slår där. Kapkan var där med. Ja, direkt. Ja. Oh, de har satt sig ett sånt jävla... Ah, jävlar vad vi tog den där. Jobba.